Hej. Jag ska börja och berätta om något annat. Jag har råkat ut för en så kallad virus på balansnerven, så att om jag står och snurrar lite här så beror inte det på något annat än något som är egentligen helt ofarligt, men är lite vinglig fortfarande. Men idag ska jag fokusera på knän, och jag gissar att många här inne känner av lite av det vi ska tala om idag. Episurf Medical. Vi ska berätta om det problem som vi löser. Vår lösning, våra resultat och berätta lite om bolaget. Paul Rudfors heter jag har varit CFO här på Episurf ungefär ett år och sen i januari också tillförordnad VD. Jag tycker det här är superroligt, för det här lilla svenska bolaget är verkligen något stort på spåren. Så låt oss prata om det. Ett antal hundra miljoner människor varje år lider av svår knäsmärta. Dessa människor är i något som kallas ett förstadie till artros, någonting som ni säkert känner till. Artros utvecklas under många, många år, ofta årtionden, och människor som är då i ett förstadie till artros lider av kraftig smärta, man har dålig rörlighet, och detta får då väldigt negativa konsekvenser för den allmänna livskvaliteten. Artros, ska man säga, det går inte att stoppa, det går inte att bota. Och de behandlingsmetoder som finns att tillgå när du är i ett stadie när du utvecklar artros, de kan man säga är ganska bristfälliga. Det är som sagt en väldigt smärtsam process under många, många årtionden ofta. Många människor blir sjukskrivna från jobbet, kan inte arbeta, man har till och med svårt att sova, och detta då bidrar också med stora kostnader för samhället i stort. Kroppens eget brosk har väldigt dålig förmåga att återskapa sig självt. Detta då i kombination med brist på effektiva behandlingsmetoder och att artros som sagt inte går att stoppa gör att det här är ett väldigt, väldigt stort problem på global basis. Det finns hundratals miljoner människor som är i det här förstadiet till artros på årlig basis. Vad som händer, artros, det startar ofta med trauma. Det kan vara att du går in i dörrkarmen på vägen ut här, eller du spelar hockey när du är 19 år och får en skada. Får du en liten, liten broskskada på knäleden, och det är knäleden vi fokuserar på. Den här broskskadan blir då större och större år efter år. Till slut så är du nere på något som kallas bone to bone. Alltså brosket runt kroppens leder, i det här fallet knäleden, är borta, och det gör fruktansvärt ont. Om du är kanske 30-årsåldern och du lider av en så kallad fokal avgränsad broskskada, så kan du gå till sjukvården, och det finns ett antal saker du kan testa. Du kan göra något som heter mosaikplastik. Man flyttar frisk brosk från ena delen av knäleden till den skadade. Men det är ganska dåliga resultat, och det området därifrån du flyttar det friska brosket blir i sin tur då svagare. Mikrofrakturering, det bygger på att du borrar små hål för att stimulera återväxt av brosket i knäleden. Inte heller särskilt effektivt. Och så finns det ett antal andra så kallade biologiska metoder som tappar sin effektivitet när patienten kommer över en ålder av ungefär 35 års ålder. Därefter händer inte så mycket förrän du kommer upp i kanske 65-årsåldern, när du kan bli aktuell för en knäprotes, hel eller halv. Och det är det här behandlingsgapet av medelålders patienter, vi siktar in oss på de som är 35 till 65 års ålder, som vi då arbetar för att bota. För att sätta några siffror på det här, så varje år görs ungefär 5 miljoner knäartroskopier i de marknader vi tittar på. Det är då Europa och Nordamerika. Knäartroskopi, det är ett invasivt ingrepp, det är en titthålskirurgi. Du går in med en kamera i knäleden och helt enkelt undersöker broskskadan. Vad du inte gör då, det är att du missar underliggande benkvalitet som är oerhört avgörande, vilket jag kommer att återkomma till. En knäartroskopi ska man också veta att det är ett inte särskilt trevligt ingrepp, och det är en egen rehabilitering i sig efter ett sådant ingrepp. Det görs över 2 miljoner knäproteser i de här marknaderna. Det görs ungefär 15 000 knäproteser i Sverige varje år. Så att det här är ett stort problem, och det är stora, stora tal. Till höger här, om man tittar på Storbritannien som ett lokalt marknadsexempel för att visa hur det här behandlingsgapet byggs upp, så kan man säga att det görs ungefär 130 000 knäartroskopier varje år i Storbritannien. Sen faller siffrorna ganska kraftigt vad avseende mikrofrakturering och de här andra metoderna jag nämnde. Men sen fullständigt exploderar siffrorna med cirka 70 000 knäproteser i Storbritannien varje år. I den här
sammanställningen så är medelåldern på dessa patienter 70 år. Och vi vet också att 96% utav dessa gjordes på grund av artros. Resten kanske då är bilolycka, skidolycka, andra hemska saker. Men 96% är alltså artrosfall, och artros vet vi ju då är något som inte utvecklas över natten, utan det är någonting som utvecklas ofta över årtionden. Så här ser vi ytterligare ett exempel då på det här stora behandlingsgapet som vi riktar in oss mot. Och sammanfattat så är den här gap patient, det är den som är då för gammal för de biologiska behandlingsmetoderna, de tappade kraft, eller då för ung för en knäprotes. Man rekommenderar inte att göra en knäprotes under ungefär 65 års ålder. Och artros är ju också någonting som utvecklas eller ökar i omfattning i samhället i stort. Vi har en ökande befolkning på global basis, vi har ökade problem med övervikt, och vi har en del av befolkningen som är stillasittande och en del av befolkningen som är hyperaktiv, och allt sammantaget är detta faktorer då som leder till ett ökad utspridning av artros. Och från det hälsoekonomiska systemet så vill man ju ha metoder som medger en kort rehabilitering, och man vill ha så att säga minimalt invasiva ingrepp, det vill säga ingrepp där man har ett öppet sår under en kortare period. Och det här är en stor marknad. Om man tittar på det som kallas då joint reconstruction, alltså marknaden för ledbesvär, så är den värd ungefär 16,5 miljard dollar. Och hälften av det här är knäprodukter. Så knä är den absolut största marknaden följt av höfter. Och knämarknaden i sig, den domineras helt av fyra amerikanska jättespelare. Zimmer, Stryker, Johnson & Johnson och Smith & Nephew. Och vad Episurf har bidragit med till den här marknaden, det är en helt unik lösning som bygger på patientspecifika behandlingsalternativ, en förenklad klinisk process och så att säga minimalt invasiva ingrepp. Och det är det jag ska berätta om nu. Varje dag får vi bevis på att vi är helt rätt ute. Vi skapar ytterligare kliniska bevis, vi har börjat generera intäkter, och vi har en väldigt, väldigt god feedback från den ortopedkåren runt om i Europa som använder våra produkter idag. Och vad bygger det här på? Jo, istället då för att använda knäartroskopi som ett invasivt ingrepp, så använder vi patienters MR-bilder som vi samlar in. Och vi skapar en helt digital 3D-kopia av knäleden i datorn för att göra då en djup analys av inte bara broskskadan utan också underliggande benkvalitet. Är det här en patient då som passar för ett av våra implantat, som det vi tar fram slutligen, så kan vi då ta fram ett patientspecifikt implantat och patientspecifika operationsinstrument för den här patienten som levereras till sjukhuset alldeles innan operation. Och kort om varje steg så kan man säga att vi samlar in då MR-bilder, och de här MR-bilderna laddas upp till vår personal på Episurf, och vi skapar då i datorn en 3D-kopia utav knäleden. Och smärtan i knät, det sitter inte i brosket. Brosket är bara något som omsluter knäleden. Smärtan sitter i benet. Och allt som oftast är en broskskada också förknippad med en underliggande benskada. Ofta har en patient genomgått någon form av behandling, men patienten kommer tillbaka efter ett antal månader och säger jag har fortfarande ont. Och det beror på att man helt enkelt inte har åtgärdat smärtan. Genom att göra den här typen av analys så kan vi då hitta rätt behandling för rätt patient och åtgärda skadan. Det vill säga hitta underliggande benskadan också. Det här då laddas upp till oss, och vi skickar tillbaka den här rapporten helt digitalt till ortopeden då, som helt enkelt godkänner eller inte om man vill göra en behandling med en Episealer. Och Episealer-familjen då, det är våra patientspecifika implantat. Det finns tre olika modeller för olika områden av knäskålen som man kan se här till vänster. Men i grund och botten så görs samtliga dessa helt patientspecifikt efter kroppens egna unika anatomi, vilket är helt avgörande för framgångsrik behandling. Och tillsammans med patientspecifika implantaten kommer också patientspecifika operationsinstrument som möjliggör då ett snabbt, enkelt och effektivt ingrepp. Och hur det här ser ut då? Jo, en animerad film här, så kan vi se en patient här som ökar i åldern och har fått en liten broskskada på knäleden som år efter år blir större och större, tills ni kan se här, till slut är patienten nere på det vi kallar då bone to bone. Brosket är så att säga borta och han har artros. Här gör det fruktansvärt ont och han kan absolut inte jobba, ännu mindre sova kanske. Och
Han går igenom ett antal olika behandlingsalternativ, misslyckas och han får äta mycket, mycket smärtstillande tills han då kanske blir aktuell för en knäprotes. Vad vi skulle göra med den här patienten är att ta in den här patientens MR-bilder, analysera den här broskskadan, underliggande benkvalitet och då ta fram ett passande behandlingsalternativ. Och det följande då sker då under operationen. De här operationerna de tar ungefär 30 minuter skin to skin. Alltså från att du öppnar knäleden till att du syr ihop den igen. Det krävs att man hittar exakt rätt vinkel, exakt rätt djup. Det är ganska svårt ingrepp det här. Har man inte operationsinstrumenten så är det alltså frihandskirurgi. Det är tämligen komplicerat då det krävs den här exaktheten. Men med hjälp av våra operationsinstrument så möjliggörs då ett mycket, mycket enklare ingrepp. Och det som sker till slut är att man då borrar ett hål i knäleden och därmed knackar in implantatet och så får man en väldigt, väldigt snygg motstående yta och som inte då skapar friktion mot övriga delar i knäleden. Så här ser det ut. Vi tycker det är väldigt, väldigt tjusigt och kliniska resultaten från den här behandlingen har hittills varit väldigt, väldigt bra. Och vem är det då vi hjälper? Jo, det här är ett fall som vi har använt i vår marknadsföring. Den här är en patient som brukar säga att det har gått lite för bra för honom. Niklas är 41 år. Han har genomgått 6 olika behandlingar. Han har lidit av kraftiga knäsmärtor i 2 årtionden. Och han lider då av en skada som han fick på ishockeyplanen i sena tonåren. Och den här, Niklas då, hans livskvalitet följer med ner i källan allt eftersom det här bara blev värre och värre och ingenting hjälpte. Niklas blev behandlad med en Episealer för ett tag sedan och förra sommaren så sprang han Midnattsloppet i Stockholm och han har gjort massa andra grejer efter det. Han har till och med börjat spela hockey igen, det är ingenting vi råder honom att göra men han ville göra det. Och Niklas har då med sina egna ord fått livet tillbaka. Detta fallet plockades upp ganska stort i media och Aftonbladet och Expressen. De har ju haft fel på löpsedlar förr kan man ju säga, men vi botar absolut inte artros. Men det här då visar verkligen för oss vilket stort intresse det finns i samhället för den här typen av problem och den här typen av behandlingar. Och Niklas var ett typexempel på den patienten som vi vill hjälpa och det finns miljontals av dessa världen över. Och vad som skulle skett för Niklas då, smärtan hade ökat under hela hans liv, illustrerat av den röda linjen. Han hade börjat med de biologiska behandlingarna i kanske 30-årsåldern. Han hade ätit smärtstillande under flera årtionden och sen till slut hade han blivit aktuell för en knäprotes som vi kan se längst ut till höger här. Nu vet vi inte om han kan undvika det, men oavsett så har ju han fått kanske 5-10 år under sina viktigaste år i livet när han ska jobba som mest, tjäna som mest och vara som mest aktiv. Så att Niklas är oerhört, oerhört glad. Det är mycket text på den här bilden, men jag ska stanna här lite för den här är viktig. Givetvis finns det implantat för folk med broskproblem. Men dessa implantat är så kallade standardiserade implantat som finns i standardstorlekar som ligger på lager hos sjukhusen. Kliniska resultaten för de här behandlingarna är inte särskilt bra. Och jag vill nu förklara hur Episurf har kommit till rätta med det här failure problem, det vill säga de höga revisionsrates och att patienter helt enkelt inte blir effektivt behandlade. Och det första, det är att om du gör en knäartroskopi, då får du inte den optimala diagnosen tycker vi. För att det krävs att du också analyserar underliggande benskada, inte bara överliggande broskskada. Och detta kommer vi till rätta då med genom vår 3D-baserade digitala skadeanalys. Det andra är att det krävs ju inte mycket i form av kanter för att det ska bli friktion på motstående ytan. Ni förstår själva vilken otrolig press och kraft det är på knäleden. Det här kommer vi till rätta med genom vår patientspecifika metod, vilken då syftar till att återskapa kroppens egna unika anatomi. Det tredje är, som jag nämnde, det är ett svårt ingrepp. Det är något som kallas frihandskirurgi. Det är tämligen komplicerat om du då vill uppnå exakt den precisionen som vi anser behövs i den här typen av ingrepp. Det kommer vi till rätta med genom våra patientspecifika operationsinstrument. Och det fjärde, det är uttjatad liknelse, jag ber om ursäkt om ni har hört mig förut, men om du borrar en skruv i verandan hemma och träet är blött så kommer den skruven inte sitta. Och har du då inte gjort den här förkirurgiska analysen utav underliggande benkvalitet så vet du inte på ren svenska vad du skruvar i. Vi har då gjort den och vi kan då hitta rätt placering och rätt positionering för vårt implantat
kontra då att skruva i någonting som du helt enkelt inte vet vad det är. Tillsammans med det är det faktiskt så att vi inte heller då skruvar in, utan standardisering implantaten skruvas in, vi borrar ett hål och sen knackas implantatet in för då, och det finns en coating, så det är både lång- och kortsiktig benfixering. Och det femte och sista är då att de här implantaten, de består av två delar, det är en hatt och en peg, och det finns en risk, och det har hänt i flera tillfällen då, att de helt enkelt separeras ifrån varandra efter operation. Vi har ett implantat som är gjort av en del, vilket då åtgärdar även detta problemet. Och vart står Episurf? Jo, vi är tidigt ute i vår kommersialiseringsfas, men det börjar absolut röra på sig på ett sätt vi inte har varit med om tidigare. Att göra implantat från noll, så att säga, att ta fram ett helt nytt koncept och ta det till marknaden, det är något som är svårt. Och Episurf har nu då, sedan första implantatet 2012, tagit sig igenom flera utav de absolut svåraste stegen som man måste ta i ett tidigt skede. Och vi har nu en implantatportfölj på 171 implantat, och vi har nu två patienter som har gått längre än 4 år med de här implantaten. 15 stycken över 2,5 år och så vidare, och vi har 107 stycken till exempel som har gått längre ett halvår. Så den här portföljen, den ökar i storlek varje dag. Och det är oerhört viktigt, vi samlar in kliniska bevis för de här patienterna, och att sälja in ett implantat utan klinisk data, det är nästintill omöjligt. Episurf klarade av det, och vi har nu börjat samla ihop klinisk data, vilket kommer då hjälpa försäljningen ytterligare allt eftersom vi fortsätter. Och tittar man då på de kliniska resultaten, vi publicerar samtliga de här siffrorna i våra kvartalsrapporter, så att man kan se ännu mer detaljer där, men om man bara tittar på några av graferna så ser man då att det här är signifikant signifikanta förbättringar i hur de här patienterna upplever då sin smärtnivå, sin rörelsenivå och även då allmänna livskvalitet. Så det här är väldigt, väldigt bra resultat. Och bakgrunden till det här är då professor Leif Ryd, som är en av huvudägarna i bolaget och även sitter i styrelsen. Och Leif har då en lång karriär inom då broskskador bakom sig och ortopedi. Och han ställde sig då frågan: hur kan man behandla de här tidiga avgränsade broskskadorna, och hur kan den här behandlingen då påverka utvecklingen mot artros? Och resultatet utav Leifs frågeställning är då Episurf Medical, där vi är idag. Vi satte första implantatet i människa i december 12. Nu har vi en implantatportfölj på dryga 170 implantat. Vi har presenterat klinisk data, vi har börjat generera intäkter, och vi har en portfölj ganska jämnt fördelat i Europa, Tyskland, Storbritannien, Belgien, Danmark, Sverige. Hyfsat jämnt fördelat. Och vi har en dialog med amerikanska FDA om att ta den här produkten till USA. Och vi hoppas på att lämna in en ansökan om godkännande under 2017. USA är världens i särklass största ortopediska marknad. Och den passar oss helt perfekt med tanke då på de problemen med övervikt och demografin, hur den ser ut där. Och för patienter. Patienter vill ha en säker behandling, man vill ha förutsägbara resultat, och man vill ha bestående resultat. Och från läkarkåren så upplever vi och vi ser att ortopederna har ett enormt utbyte av det här förkirurgiska beslutsstödet. Det är en kraftigt förenklad klinisk process, och ingreppen är väldigt korta, effektiva och leder till färre revisioner, vilket är det som ortopederna absolut vill uppnå. Och från sjukvårdssystemet så man vill självklart ha effektiva behandlingsmetoder som leder till färre revisioner, samma faktorer. Och man vill också ha metoder som leder till kortare rehabilitering, vilket också då driver ner kostnaderna. Bolaget grundades och är baserat här i Stockholm. 27 anställda, varav 10 säljare som kom ombord under föregående år, som är i startfasen av vår kommersialisering. Vi jobbar med ett oerhört erfaret clinical advisory board tillsammans då med vår styrelse. Vi har 5 CE-godkända produkter, och vi är noterade på Nasdaq sedan 2014. Och några avslutande ord så... Episurf Medical ligger då i framkant i en trend av patientspecifika behandlingsalternativ inom den ortopediska industrin. Vi attackerar ett globalt enormt stort problem med en helt unik, väldigt framgångsrik lösning. Och vi gör det här med en allt växande massa av kliniska bevis. Och vi är väldigt, väldigt positiva om framtiden.
Jag ska växa till den här bilden och låta den stå. Vi är faktiskt mitt i en nyemission. Teckningsperioden löper just nu. Och vi ger ut, vi tar in ungefär 120 miljoner kronor på en kurs på 7,50. Och jag låter den stå där. Tack så mycket. Tack så bra, Paul. Bra presentation. Och åter en gång, om det är någon som har frågor eller som vet att de har frågor redan nu, så kan ni ju tillkalla er Mikaels kollega här med micken. Du kan komma hit, Paul. Så kör vi lite frågestund. Gå lite försiktigt här. Ja, okej. Jag förstår. Jag förstår. Det som jag tänkte på egentligen var hur många kliniker eller kirurger är som är uppkopplade idag mot systemet, om du jämför dagens siffra mot hur det ser ut för ungefär ett år sedan? Ja, väsentligt många fler. Jag tror bolaget, vi har varit lite självkritiska där. Under 2015 fokuserade vi väldigt mycket på att koppla upp konton. Mm. Men det gör att vi kanske kopplade upp för många konton som kanske inte hade möjlighet att bli aktiva direkt. Nu lägger vi en helt annan energi på att få upp aktiva konton. Så att vad jag vill komma till är att vi låser oss inte fast vid den siffran riktigt. Vi har dubblat kontona under föregående år ungefär, så att vi har kanske strax under 200. Men det är absolut inte samtliga som är aktiva ännu. Men det kommer säkert komma. Mm. Ställ dig här på så syns du bättre i kameran. Ja. Det som är mer jag tänkte på liksom... för jag antar att det är ett antal då kirurger som kommer med återkommande beställningar. Ja, vår toppleverantör, han har gjort 20 stycken nu. Mm, okay. Så att, absolut. Och vi ser, jag tänker, jag går igenom den här listan varje dag, eller på att säga, och det är en som kom in i juni och gjorde 7 stycken innan året var slut. Mm. Så att, om vi ser att vi kommer kunna bygga en bas av en stor mängd ortopeder som kommer göra väldigt, väldigt många, så att säga, väldigt high volume surgeons. Och sen kommer det vara en svans av väldigt, väldigt många som gör kanske 3-10 per år och så några som gör en. Så att det finns alla olika typer, men vi jobbar nu framförallt i Tyskland, tycker jag är mest intressant just för tillfället. Ett par stycken som har otrolig potential. Vi har någon på väg in som gör 1500 knäartroskopier varje år. Det är helt galna siffror. Mm. Så att de ser ju många skadade knän, ska vi säga. Hur är det med frågor i publiken? Fanns det några sådana? Nej. Det är nästa fråga då som jag hade förberett. Det var ju det här med... om man kollar på liksom, hur gör ni själva bedömningen om patienten som ni får in är bra för en... eller passar för en episealer, så att säga. Jag menar, ni kollar på benkvalitet, ni kollar på skadans storlek. Ja, det sista är ju det som är enklast att förklara egentligen. Det är ju givetvis en helhetsbedömning av hur knäleden ser ut. Mm. Och ofta har vi fall där man har en skada här och så har man en skada där. Och vi har en patient som faktiskt har 3 episealer i samma knä. Okay. Så först och främst, vilken typ av skada och vad sitter de och sådär. Men sen är det ju framförallt det du var inne på då, hur stor är skadan? Mm. Det finns ju ett scenario där vi har en kanske ung patient som har en alldeles för liten skada. Då vill man kanske pröva då någon av de biologiska först. Men ofta ser vi ju fall där skadan helt enkelt är för stor och det är mer eller mindre fullt utvecklad artros. Och då är man ju i ett stadie där man inte då kan bli behandlad av en episealer. Mm. Men just det är också det otroligt viktiga. Anledningen till våra goda kliniska resultat. Mm. Vi relaterar den absolut största delen av den till då den här förkirurgiska analysen. Mm. Att det verkligen blir rätt behandling för rätt patient. Mm. Så att jag menar, jag kan tänka mig, i alla fall om jag hade en produkt som er, så skulle jag vara lite försiktig med att släppa på folk. Mm. Först dess att jag hade en större mängd klinisk data. Mm. Finns det någon säkerhetsmarginal här nu som ni kan börja lätta på så att man ser den här kussen? Eller? Ja, ska vi säga. Det är viktigt det du säger. Vi har väl resonerat så här. Man kan ju välja då, och det är ett val man gjorde för flera år sedan. Då. Ska man gå jättesmalt och bara jobba med en handfull ortopeder och verkligen visa att det här funkar? Eller ska vi försöka gå lite bredare? Och vi har väl gått bredare, så att säga. Det är ju inte 500 stycken som gör, såklart. Men vi har ett 50-tal nu. Och varför vi tycker att det är okej, det är att det är två delar. Det ena är att vi har ju kontroll över fallen genom den här 3D-analysen. Mm.
Så då har ju vi möjlighet att påverka vem som får en epicyler och inte. Och vi har ju inte bekänt av att vi sätter det i fel knän. För då får vi dålig data och det finns inget instrument i det. Och det andra är att vi tycker då att det är ett ganska enkelt ingrepp med hjälp av operationsinstrumenten. Mm. Det förenklar. Och sen är ju någon från oss med varje gång en operation sker med en ny kirurg och sådär. Så att vi är aktiva i kedjan, men vi har inte valt den absolut smalaste vägen som man kanske skulle kunna. Mm. Men ni är aktiva på i Tyskland, Belgien? Tyskland, England, Belgien, hela Norden. Mm. Ett fall på väg i Finland här nu och... Ja, det är de marknaderna. Men det är framförallt alltså Norden, Belgien, Tyskland och Storbritannien. Mm. Och hur ser... Okej, jag förstår. Och hur har de här operationerna finansierats idag? Ja, det är lokalt i varje land då, vilket reimbursement-system som finns där. Och det är ju privata sjukvården eller försäkringsbolag som gör det. Och så har vi olika... så kallade reimbursement-koder som vi jobbar med i olika länder. Mm. Det är lite olika. För något som står på er agenda är ju egentligen att ta fram så här hälsoekonomisk data. Oh ja. Finns det någon data som ni har redan som tidigare då som ni kan använda i den här studien som ni ska ha? Ja, eller kommer genomföra? Det gör det absolut. Så vi kommer under 2017 försöka ta fram hälsoekonomiska studier och då använder vi ju allt det vi har, de patienterna vi har, den kliniska data som vi har. Så att det är vi väldigt hoppfulla om. Mm. Men det är precis som du säger, det är ju också viktigt att ta fram i arbetet för att säkerställa bästa möjliga reimbursement runt om i Europa och senare också i USA. Mm. Nej, men precis, för i USA så... Eller, om vi ska vara generella så här, krävs det väl egentligen att man är inne i det där systemet för att få en ordentlig skjuts på sändningen? Ja, absolut. Absolut. Och USA var vi inne på här. Ja. Hur går det där egentligen? Jag menar, det finns ju två alternativa vägar att gå. Jag tänker främst på 510K då och 510K de novo. Ja. De novo är ju den snabbare då. Ja, PMA finns det också. PMA. Som är den längsta. Ja. Vi har lämnat in en så kallad 513G-ansökan till amerikanska FDA. Och det är en ansökan där man ber om deras utlåtande om vilken utav de här vägarna du tar upp man ska söka via. Mm. Och vi väntar på svar på den. Mm. Så att det är inte mycket mer spännande än så. Det är visserligen väldigt spännande, men det är där vi står. Ja. Och vi har gjort ett jättebra jobb med den och vi är beredda på alla olika utfall. Och vi ska till USA och vi är nästa vecka med på världens särklass största ortopediska konferens i San Diego. Och det är första gången då vi får möjlighet att visa upp oss i USA och det ska bli otroligt spännande. Och vi har ju nu sedan augusti en amerikansk ordförande också och jag tror det är hans 34:e kongress eller något sånt där utav det här slaget, så att han känner ju allt och alla där och vi har en intressant läge i USA. Men regulatoriskt vet vi inte mer än nu, vi väntar fortfarande. Nej, men vi har en fråga här framme. Jo, jag undrar om någon av de här fyra stora som är inne i knäplastik utvecklar de själva någonting som påminner om ert system eller saknar de alternativ? Ja, vi tycker absolut att de saknar den här typen av produkter. Så att vi är helt unika. Så att nej är svaret på den frågan. Det finns ett amerikanskt börsnoterat bolag som heter Conformis som gör patientspecifika knäproteser. Så att mycket, mycket senare skedet. Men där finns någonting då som skulle kunna vara närbesläktat, men i övrigt så nej. Men är deras assessment tool baserat på samma teknik som eran då med MRI-bilder och 3D-teknik och allt? Nej, det är lite dumt. Jag är inte, nej, det är den inte. Men sen kan jag inte mycket mer om hur de gör faktiskt tyvärr. Men det står på listan. Mm. Fanns det några fler frågor i publiken? Ja, det knäckfrågan. Ja. Nej, två stycken i fyra år och en dag till imorgon. Så att vi vet inte mer än så. Det är väldigt spännande, absolut. Vi tror att det sitter länge såklart och det är ju det vi hoppas på. Och vi vet då att den här coatingen vi har runt våra implantat, det är hydroxyapatit och titan, men hydroxyapatit, man vet att det är fäste mot ben och så.
att den sitter, det tror vi ju. Och alltså själva implantatet är gjort av något som heter koboltkrom, så att jag vet inte exakt vad de andra, men i alla fall, ja, 4 år nu. Och sen det vi ska säga är ju då att någonstans här 4, 5, 6, 7, då börjar ju det stå på egna ben. För som jag nämnde i Niklas fall då, att även om han slutar upp med en knäprotes när han är 65, så får han 10 år i medelåldern där han kan leva ett aktivt liv. Då är ju det värt hur mycket som helst från honom. Så att det finns, det behöver liksom inte sluta med att ja, det är absolut bästa scenariot att man aldrig behöver göra någonting, utan kan vi ge människor 5 år så är det värt oerhört mycket. En sista fråga härifrån då. Förlåt? En sista fråga härifrån. Jo, du har ju 4 stycken som jobbar tydligen inom det här området. Det brukar alltså vara vansinnigt svårt att införa nya behandlingsmetoder inom sjukvården. Och då undrar jag, är det inte bra att alliera sig med någon av de 4 stora? Och framförallt om man ska in på USA-marknaden. Jag är jätteglad att du frågar. För att det här är ju, ortopeder är ju naturligtvis ett konservativt släkte. Så det här har varit oerhört svårt att bara komma dit vi är idag. Och i synnerhet fram till maj förra året när vi inte ens hade klinisk data med oss. Så ja, jättetufft. Däremot, Episurf utvärderade en distributionsmodell i Europa för säg 3-4 år sedan, men kom fram till att det funkar inte riktigt med den här typen av avancerade produkter. Man beslöt om att göra det själv. Så i Europa valde man att göra det själv, och nu har vi tagit sig igenom de tuffaste stegen, så att nu är vi på rätt väg här. I USA däremot, som du säger, mycket möjligt att den lanseringen sker via en partner, absolut. Ja, men bra, Paul. Då är tiden över. Tack så mycket.